Jag känner stor förtvivlan. Jag tycker det är så alldeles förskräckligt vad en del har fått uppleva. Och jag skulle så gärna vilja säga, det här löser vi imorgon. Jag tycker omsorgen har blivit allt bättre, att vi har bedrivit ett förbättringsarbete under det senaste året och att det har givit resultat. Är du nöjd med den? Nej, det är jag inte. Jag tycker vi skulle ha kommit mycket längre i vårt förändringsarbete. Även om vi blir jättearga på Frösunda eller säger upp avtalet med Frösunda så kommer ju situationen många gånger inte för deras närstående ändras dagen efter. Det är ju en mycket längre process. Så det är det som gör det svårt för oss. Hade det varit enkelt att lösa så hade vi löst det på en gång. För vi vill inte att någon kommuninvånare ska få uppleva det som några har fått uppleva.